Hej på och välkomna till ännu en video som har med balkongen att göra. Jag vill slänga in här och säga att den här videon filmades innan vi hade hämtat Kasper. Men i och med att vi hämtade Kasper så glömde jag av att jag hade den här videon. Så det är därför den inte har publicerats. Helt sjukt att jag haft en video på datorn som jag har glömt att jag har. Så det förklarar varför det inte är någon Kasper i videon eller så. Som jag nämnde i förra sån här video så hade jag nämligen beställt lite saker till balkongen helt enkelt. Dels har vi det här paketet som innehåller ett bord som vi ska ha här ute. Här så har jag ett paket från Jotex där jag har beställt kuddfodral och filtar så att det ska bli så här bara mysigt här ute. Vi har också varit iväg och köpt en fläkt. Den kan både vara en värmefläkt och en kylare så vi kan ha den på sommaren när det blir väldigt väldigt varmt och så. Och allt det här ska vi helt enkelt greja med idag. Eller hur Alfons, nu går det ju. Eller hur Alfons? Alltså så kul. Eller hur? Eller hur? Okej, så vad ska vi börja med? Jag kan ta och börja och visa fläkten som vi köpte. Och det är den här. Den kommer från Dyson. Dyson, vad man nu säger. Vi köpte våran på Elgiganten. Och det här är då en värmare och kylare. Man har en fjärrkontroll där kan man ändra liksom riktning och styrka och ja, ändra från värme och kyla, sätta timer och sådana saker. Oj, sådana saker på den här. Det som är bra med den här det är att den är kattsäker. För att den har liksom ingen alltså så här, fläkt på det sättet. Så att ifall han stoppar in handen så blir det liksom ajajaj liksom. Utan den här går liksom på typ jetstrålar och luftstrålar på något sätt. Så att ja, den blir inte varm på det sättet. Lite varm, men det är inte så att man bränner sig på den som man kan göra på vissa andra värmare. Som typ infravärme och så. För vi har en väldigt nyfiken katt. Och vi vill inte att han ska skada sig. Och sen också ifall den välter då så stänger den av sig så att ingenting kan börja brinna och så. Så att den är väldigt check, men det är klart att det är en dyrare fläkt liksom. Men jag förstår varför och det var värt för att vi behöver någonting som är säkert för lilla Alfons. Så att han också kan vara här utan problem, att man ska vara rädd att det ska hända någonting liksom. Också nu när vi ska plocka upp Kasper också som är en liten kissemise. Så att den är vi faktiskt skitnöjda över och vi har redan använt den igår kväll så låg vi här ute när det var helt mörkt. Alltså så mysigt, så har vi liksom en ljusslinga här så att ja, det kommer bli alltså så mysigt att vara här ute. Och speciellt liksom när vi får upp allt annat och så. Okej, så det var det babblet. Jag tänker att vi kan öppna Jotex och sen går vi på The Big Boy som vi behöver antagligen bygga ihop. Eller nej, det behöver man nog inte tror jag. Jag tror att den redan är helt, men i alla fall, vi öppnar här. Vi sätter igång med första saken. Hjälp, alltså jag är så taggad. Som ni har sett kanske på våran soffa så har jag en lila filt. Och den är från Jotex. Och jag har velat köpa en liknande fast i en annan färg att ha på våran säng. Bara som en liten dekoration med färg liksom. Och då köpte jag den här då, gula. Ni ser? Så nice, och bara liksom slänga över sängen. Men den här, och den kostade alltså typ jag vet inte, 60 spänn eller någonting. Alltså den var ju på rea. Så det var väldigt värt. Sen så, eller vi kan gå igenom de andra filtarna. Så till nu här på balkongen så köpte jag en likadan fast i ljusrosa. Superfin. Så att man kan ha en filt som inte är jättetjock men också en som är jättetjock. Och det är den här. Som jag tänkte passar så bra till nu så här på vintern. För att då kan det bli kallt och så kan man bara mysa in sig här. Här ser ni. Alltså så fin. Så att den här, på ena sidan ser det så här jättemjukt bara. Och sen på andra sidan är det så här fake fluff. Liksom det är ju tyg eller vad man ska säga. Ni ser. Och så är det rött och rosa. Och då tänker jag att då passar ju den här rosa till. För att det är ett rosa här. Ni ser. Skitnice. Så kan jag typ ha kanske någon korg typ i hörnet där man kan lägga filtarna eller någonting. Jag får se hur jag gör med det. Men det var det. Sen kuddfodral. Jag tänkte att jag ville köpa blått.
för skojs skull. Så att jag har tagit två stycken kuddfodral. Och det kommer vara en kudde på vardera sida. Okej. Okay. Det första kuddfodralet är det här blåa. Och på våra soffa så har vi likadana sån här fast i rosa. Skrikrosa. Så det här är samma fast i blå. Och det är så här sammet med fransar. Så fin. Och sen den här. Alltså jag har kollat på den här så länge. Jag tycker att den är så cool. Det här är verkligen så här, antingen hata eller älska. Men jag älskar ju det här. Det är så coolt. Och det är den här. Så den är mörkblå, lite hårdare material om man ska säga. Och sen så är det påsytt sådär. Så nästan ut som typ denim, fast det är inte denim. Ja, vad bra. Thank you. Den blir skitbra. Så att, här har vi de två tillsammans. Tror du vi kommer behöva skruva ihop? Nej, jag tror faktiskt att den bara, för de är ju så här höga. Ja, så att jag tror att de bara går att ta ut därifrån, så det är ju väldigt bra. Här har vi den, och här har vi den. Jag ska, se om jag kommer upp. Lägga dem här. Lite kul att få lite färg liksom. Så nice. It's time to open the table. Vi kanske måste ställa den upp. Har vi dubbla? En bord köpte du. Men va, vi har fått dubbelt. Köpte du två bord? Nej, det gjorde jag inte. Men va? The life of Lisa Johnson. Everything can happen. Annars kan vi få ta en av dem som side table. Ja, det. Och det här i alla fall är helt i metall. Men här har vi i alla fall bordet. Så att det är ett sånt här dubbelbord. Så man kan ha det så här. Men som ni ser där nere så är det liksom en öppning. Så att man kan ha det här bordet lite så om man vill, eller fall man bara vill ha det så här när det inte är någon här. Äntligen. Jag köpte den här fotogenlampan innan vi flyttade. Och alltså den är så fruktansvärt fin. Den är från Karlskrona lampfabrik. Tada! Alltså så fin. Nej, glasen. So far så ser det ut så här. Jättemysigt med lite färg och så. Vi får se. Jag vill ställa några mer så här prydnader på det här bordet. Kanske någon vas med någon blomma eller så. Och någonting som jag skitgärna vill. Det är typ så här att jag vill ha någon typ större växt i typ något av hörnen. För att jag vill få in så här grönt. Men jag kan ingenting om växter. Så att vet ni någon sån större planta som man kan ha på balkongen utan att den dör, please let me know, för att det var fett nice att få in lite grönt också här. Det ska vara kattvänlig också. Ja, kattvänlig, ja. Någon är nöjd över att vi alla sitter här tillsammans. Eller hur? Eller hur? Och alltså det här har nog typ aldrig hänt mig, men jag har inget avslut på den här videon för att den blev inte klar. Men i stort sett så är balkongen klar. Vi får väl finslipa lite med dekoration och sånt här framöver. Men vi kommer tillägga saker om vi pallar. Kanske närmare sommaren. Men tusen tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera och klicka i ringklockan. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!